Jag tror att de här konstellationerna som han beskrev nu och som han också sa är kanske då, dels är det samtalskonstellationer men det är också konstellationer eventuellt för regeringsunderlag. Jag tror att han får se det primärt som att det handlar om de här samtalskonstellationerna. För jag tror inte att det är så att i samtalen direkt så kommer han i detta nu, imorgon, att få fram en regering. Utan jag tror att av de här konstellationerna så är det ändå den första, där han gjort en korrekt bedömning, som är den lämpligaste att stänga in i ett rum där alla sitter ner och försöker lösa situationen. För det är de partierna som säger sig ändå vilja vara med och lösa situationen, där alla vill ha med någon eller några eller alla. Så att jag tror att det är den bästa lösningen. Och att också det som kommer hända där i rummet, det är ju att också många blickar kommer riktas mot Annie Lööf och Jan Björklund naturligtvis. För det är de partiledarna som till stor del sitter på trumf i den här processen. Om man tittar på de här fyra konstellationerna så är Annie Lööf och Jan Björklund med i samtliga. Den första nämnde vi här då, Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Alliansen. Sen är det den här mittenversionen som Löfven då förespråkar med Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Centern, Liberalerna. Och annars var det ju Alliansen och Miljöpartiet och till sist då den som Kristersson själv har förespråkat då, Alliansen med antingen 4-3-2 eller ett parti. Just Lööfs och Björklunds roll i det här, vad tror du den kommer bli framöver och vad kan de möjligtvis lämna för uttalanden som de har stått fast vid tidigare? Ja, jag tror att det kommer ju, om vi nu ser att det är Björklund och Lööf som kommer bli de som på något vänster kommer bli svikare gentemot de olika då positioner som de har intagit, så tror jag ändå att det kommer smärta minst att svika detta med att alliansen ska hålla ihop och att man inte då ska regera eller stödja en S-ledd regering. Men det är liksom rent objektivt sett vad man i förhållande till sina väljare och så vidare, vad väljarna står etc. Men en ytterligare aspekt i det här, det är ju att av de alternativ som Norlén då har pekat ut här, de här fyra alternativen, så är det ju egentligen bara den första då konstellationen som skulle kunna få till en regering som faktiskt har ett stöd i riksdagen, en majoritet bakom sig också. För att alla de andra bygger ju då på att alla har liksom samtalat och kommit överens om att ja, men vi kommer släppa fram er eller vi kommer tolerera dig som statsminister. Och det är därför jag också menar att den första samtalsrundan med de här partierna, den är liksom avgörande för att en regering ska kunna bildas. Därför att om vi ska få till den här alternativ två som Norlén då pekar ut, då måste Moderaterna och Kristdemokraterna vara med på det. Alltså man måste få med dem på att okej, ni kunde inte ingå i regeringen nu, men vi accepterar det. Så jag ser att därför är det här just samtalet så extremt viktigt. Alternativt att man får med Vänsterpartiet tillsammans med då Centern och Liberalerna och där är de ju väldigt kategoriska, Lööf och Björklund. De ser Vänstern som ett ytterlighetsparti och vad är det för stötestenar där som då, ja, de måste gå med på så att säga från Sjöstedt? Nej, men från Sjöstedts sida, där tror jag att om Annie Lööf och Jan Björklund skulle sätta sig i en regering eller stötta en S-regering i något slag, men där är det mer troligt att man skulle ingå själva, då tror jag att då måste man få väldigt mycket tillbaka och att man ska göra det då med stöd av Vänsterpartiet. För det är inte bara då att man gör slut med liksom alliansen på ett sätt som det skulle innebära för att man då ska kunna regera med stöd av Vänsterpartiet. Det är ju ett rejält svek också för utifrån ett centerpartistiskt och liberalt perspektiv. Och då pratar vi ju om att då skulle man ju i princip kanske behöva få igenom hela sitt partiprogram eller någonting annat som man då kan motivera det här till. Och det är det jag menar, att därför så alla lösningar bygger på att partierna gemensamt har pratat och kan komma till en lösning som inte alla kommer älska, men som de flesta kanske kommer kunna tolerera.